Herr talman! Min fråga riktar sig också till finansminister Magdalena Andersson. I helgen och veckan har det uppdagats två rapporter gällande dem som har uppgett att de är minderåriga när de har anlänt till Sverige och sökt asyl. Det har dels framkommit att många från Marocko har via fingeravtryck kunnat visats att de har varit betydligt äldre än de har uppgett. Jag tror att det var 48 av 50 som var vuxna fast de egentligen hade uppgett att de var minderåriga. Samtidigt så har också resultatet från de första åldersbedömningarna via Rättsmedicinalverket kommit på plats och visat även där på 76% av aktuella fall som varit vuxna egentligen. Men det har ju givetvis inte tagit sin början nu utan pågått under väldigt lång tid. Och min fråga är, vad avser regeringen göra för att komma underfund med och komma åt den problematik som följer av att många hittills har lurat sig till en rätt att stanna i Sverige trots att de genom att uppge felaktiga uppgifter? Tack. Finansministern, varsågod. Herr talman. Ja, det är naturligtvis viktigt att det finns ett korrekt beslutsunderlag när man fattar beslut om asyl. Och därför är det bra att vi nu har utökat möjligheten att göra åldersbestämningar för personer för att kunna ha en bättre uppgifter om de här personernas faktiska ålder. Och därför är det bra att de här möjligheterna har utökats och också utvidgats. Och att vi från och med nu har bättre möjligheter att bestämma människors ålder så att man kan fatta korrekta och rättssäkra beslut. Däremot är det ju så att när man har fått ett beslut så är det då så att det beslutet gäller. Och har man fått asyl och fått ett asylbeslut, ja då har man rätt att stanna i Sverige. Men har man fått ett avslag, ja då är det också viktigt att man lämnar landet. Tack. Paula Bieler, varsågod. Ja, tack herr talman. Ja, det är givetvis bra att man nu äntligen får någon slags systematik även om det finns många brister kvar med gällande lagstiftning. Men anser statsrådet och finansministern verkligen att det är korrekt att personer som har uppgivit felaktigheter, som har lurat sig till både rätten att stanna i Sverige och också faktiskt bekostat staten väldigt mycket, både i rena bidrag men också i den hantering som pågår om man får rätt till boende som egentligen är bara riktat till barn, att de inte ska behöva stå till svars för detta? Tack, finansministern. Herr talman. Jag tycker att det är naturligtvis djupt upprörande om det är så att personer har fått asyl på felaktiga grunder. Jag tycker också att det är naturligtvis helt felaktigt om det är så att människor som är äldre, vuxna människor, har haft ett blandat boende med barn. Så ska det inte vara och så ska det inte fungera. Och därför är det också viktigt att vi har gjort den här förändringen så att vi på ett bättre sätt kan kontrollera människors ålder. Men däremot har vi ju inte den ordningen att när man har fått ett beslut så är det beslutet som gäller. Och det brukar vi inte riva upp. Tack.